Ja, hur som helst, om det var enkelt eller svårt vet jag inte, men det var otroligt häftigt. Robin Lind har inte kört någonting här i år ännu. Men han har kört ganska fort med den lilla kanaten. Vi får titta riktigt noga så ser ni att han till och med har borrat hål i dörrhandtagen för att få den lite lättare. Det där är ingen tyngdryktare, det kan jag lova. Sören Nilsson sa jag, men det var helt fel. Det var Sören Kristensen. Sören Nilsson är han med Silver Bullet som brukar testa launchen hela nätterna. Sören Kristensen är detta i vänster bana vid Toyota Corolla. Och 235 km/h.